När nästan alla deltagare har fått sina besked har juryn valt att ta in både Jack och Mega. För det finns nämligen bara en plats kvar till kvalet. Jack, Mega, ni har båda gjort väldigt starkt intryck på oss. Vi kan inte ta med allihop till kvalveckan. Vi måste göra ett tufft beslut nu. Och du vet, ni båda har ju fördelar och nackdelar. Ni är helt olika typer också, vilket gör det väldigt intressant. Alltså den där blicken. Ja. Mysigt. Ja, snacket, looken, allt sånt som är väldigt viktigt om man vill bli en popstjärna. Mega, när vi först träffades, om du kom in till oss. Allting med dig var annorlunda och fräscht och din ödmjukhet var helt fantastisk. Prosit! Så vi blev jätteintresserade och ville ha vidare dig till slutaudition. Du sticker ut. Och det är någonting otroligt positivt. Vi måste ta ett tufft beslut. Vi är alltså bestämt att ni ska få sjunga var och en här och nu. Och efter det kommer vi fatta ett beslut. Antingen får en av er stanna, eller ingen. Vi kommer börja med Megan. Jag kan sjunga Rockabye lite på mitt eget sätt. Okej, gärna på ditt eget sätt. She works... She works at night by the water, all on her own, no one will come, she's got to save him. Tack, Mega. Tack. Då är det dags för dig, Jack. I gotta change my answering machine, now that I'm alone, cause right now it says that we can't come to the phone. And I know it makes no sense, cause you walked out the door. Cause it's the only way I hear your voice anymore. Okej, okay, Jack och Mega, tack. Ni får vänta lite tag, så ska vi överlägga, okej? Okay? Det kommer alldeles snart. Ja, då har vi i juryn bestämt oss. Vi har bestämt oss för att skicka hem en av er. Och den som vi har valt att behålla. Det är Jack. Jack, du gjorde starkast intryck på oss här nu idag. Tack. Grattis. Stort grattis, Jack. Tack så mycket. Mega, tack så mycket. Har du sökt ett idol? Tack. Fan vad synd, gubben. Ja, men... Nämen. Life goes on. Det är knepigt det där. Mm. Det är inte alltid så lätt att ta såna här beslut, alltså. Mm. Imran, I miss you, boo. Me too. Det är bara lite tråkigt för att man var så här nära att gå och ta nästa steget, men jag fattar det. Och Jack har sjungit skitbra, så jag är väldigt glad att han fick gå vidare. Jag har inte fattat det själv riktigt. Jag ska vara med live än, alltså. Det känns helt sjukt. Det känns helt sjukt. Woo!